Så här såg det ut när Stig Severinsen från Danmark gjorde sig redo att slå världsrekordet i att hålla andan. Och för att lyckas slå sitt eget tidigare världsrekord så gäller det för Stig att inte andas på 20 minuter och 10 sekunder. Aftonbladet har fått ta del av bilderna från maj då världsrekordförsöket genomfördes och som nu i höst kommer att visas på Discovery Channel. Där slog Stig Severinsen världsrekordet i att hålla andan. 22 minuter blev sluttiden. Nästan 2 minuter längre än det förra rekordet. Nu har Stig hamnat i Guinness rekordbok för sin prestation och så här lät det när han kom upp ur bassängen den historiska dagen. Yeah, I'm very happy about the dive. I love what I'm doing. I really love it, you know. I feel great, but in the end there's a bit of a fight as well. I felt I was really getting close to the edge, but you know I didn't want to stop before I really felt I had, you know, pushed the envelope to the maximum. Congratulations, man. Thank you very much. Absolutely fantastic. Thank you very much. You're very welcome.